Hej, välkomna ut igen. Den här gången är jag vid den kärva Hälsingekusten i ett naturreservat på Hornslandet. Jag är här för att försöka bocka av ännu en grej från en sån här bucket list. Jag skulle nämligen vilja testa att sova i en grotta. Jag har hört att det ska finnas en hel del grottor här ute vid kusten. Om jag kan hitta någon lämplig får vi väl se. Jag ska börja med att gå och titta här på de stora sevärdheterna här borta, här ute. Sveriges äldsta tall. Det vill man ju inte missa när man har vägarna förbi. Det är en jättefin tidig vårdag. Det är fortfarande lite snö på marken här uppe en bit norrut. Men inte mycket, bara små fläckar. Fåglarna kvittrar, solen skiner. Det är 4-5 grader ute men solen värmer så att man ska inte klaga. Jag har passerat lite blockterräng och en fin gammal skog. Jag tror att jag börjar höra havet nu också. Eller så inbillar jag mig det. Det är havet. När man säger så ligger det is. Men, ja, vi får se. Jag ser det lättar lite mellan träden i alla fall. Här står den, Sveriges äldsta tall. Med en härlig utsikt över havet. Som kom här också. Väldigt fint. Det är lite tanken också att jag ska försöka hitta en grotta med havsutsikt. Tycker jag vore trevligt. Ja, Sveriges äldsta tall. Gammeltallen på Hornslandet. Den grodde 1247 när Erik Eriksson var kung. Den har uppnått en hög ålder för att den har vuxit långsamt och har en skada som har gjort en motståndskraft mot röta. Så tallen var ungefär 100 år brann det här. Tallen fick en liten skada och började säga kåda som söks upp av veden. Kådan gör veden hård och svår för svampar att bryta ner. Tallens långsamma tillväxt beror på att rötterna står en klippskreva där det är ont om näring. Det gör att omkretsen har vuxit med bara en knapp millimeter per år. Ja, häftigt. Ja, bara kommer nedanför den här klippan som man ser tallen, äldsta tallen uppifrån. Så här under fanns det ju faktiskt någonting lite grottliknande redan här. Jag tror att det kvalar in som en grotta faktiskt. Nu sluttar det lite. Jag har sjöutsikt, men det sluttar lite. Jag tror inte att det vore jättebehagligt att sova där. Men lovande. Vi ska se om det finns något liknande med lite större här. Jag har ganska säkra uppgifter på att det ska finnas det. Ja, det finns lite så här små andra exempel här också. Man ser på en. Ja, här alldeles i närheten fanns det också någonting lite grottliknande man ska kunna söka skydd i. Ja, lite mer så man ska kunna bo där faktiskt. Lite buckligt för ryggen kanske. Ja, vi fortsätter sökandet efter den här riktiga panggrottan. Det är lite stenigt här, men jag tror inte att det ska vara jättelångt att gå. Lite block här och lite stigar. Vi börjar öppna upp sig igen. Havet. Men ibland ja, lite större block. Ska vi se. Här ser det lite lovande ut. Ja, här ligger den. Som jag har alltid lite häftigt ställe som man har kollat upp på researchat och sett på bilder. Så kommer man fram och ser det i verkligheten. Här bakom mig ligger en grottan med svårslagen utsikt ut över Östersjön. Här är det bra tror jag.
Ja, bra utsikt där. Riktigt fint. Så här. Ja, man ska lägga ut liggande laget kanske. Som har den finaste utsikten. Ska jag väl börja packa upp lite. Den är 1:30. Hög tid för lite lunch. Jag har ganska lyxbetonad packning med mig, får jag ändå säga. Här till exempel. Vad gör fotogenlykta. Min nya fotogenlykteväska. Men framförallt för att jag ska leta fram lite käk nu. Och kanske något att sitta på. Så vi kan få upp en stor lite snitsigt. Idag har jag med mig Helinox Chair One. Det här tänkte jag var en bra avvägning mellan tyngd och komfort. Oj. Sämre ställen har man ätit charkbricka på. Cheddar. Bra energi. Ja, bra snabbmat nu. Man vill ha något annat än frystorkat. Och får ju så lite protein. Ja, har jag gått en sväng genom skogen, över stenarna och hämtat 2 ordentliga kassar ved. Det är så här, det här reservatet har rätt speciella föreskrifter. Att man får inte ens plocka ved från marken. Man får elda om man har med sig egen. Däremot får man elda. Det fanns inga begränsningar att man bara får elda på färdigställda eldplatser. Så att, men jag har med mig, som jag förstod att det skulle kunna vara som det är här, så här platt stenklippel, så har jag med mig eldpall. Och så har jag med mig 2 ordentliga säckar ved som jag gick en extra gång för. Men nu blir det eldmys hela kvällen, tänker jag. När solen går ner i alla fall. Jag kanske ska undersöka området här, bädda lite först. I ain't never felt kind of love like this before. All the worries from my mind. Darling, please forgive me if I say a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time. Ta lite promenad här ner till stranden. Titta. Och också fånga sista storstrålarna. Jag är på fel sida här för att uppe vid grottan där försvann nog ganska tidigt. Men bara en bit ner här så skiner fortfarande solen ett tag till, så jag kan gå ner. Känna på vattnet höll jag på att säga, tänker jag nog inte göra, men kika på vattnet. Titta på Klapperstens strand, vad man ska kalla det. Jag märks att isen har varit igång. Ligger det vrakrester också, jag vet inte.
drivved heter det. Hallå Stick Nation, mycket fin drivved här. Undrar om det står i reservatsföreskrifterna då, att man inte får ta ved här. Det kan vara rimligt. Undrar hur det är med drivved. Det måste man ju nästan få ta. Det är mer liksom som att samla skräp nästan. Även om det kan vara charmigt i lagom doser så... Ja. Jag får se om jag kommer ihåg om man bygger ihop en sån här eldpall för er som inte har sett den. Man kommer upp lite, man får bättre drag och framförallt på sånt här ställe så skadar man inte klippan. Så att det är win-win-win-win på många sätt. Bra då. Det här kan man elda på. Så, var eldpallen redo för aktion. Ska vi fixa lite ved och kanske lägga ut lite lyktor och sådär. Så att allt är klart när det börjar bli mörkt. Först tänkt vänta lite med att göra eld, men så kom på det att jag ska... Dels att jag har ganska mycket ved så att jag kan ju få elda faktiskt. Men sen så tänkte jag göra en bakad potatis också. Och det tar väl en timme, 1,5 som man inte... Så som man inte har varit förutseende och förlagat. Man vill göra det på riktigt ska jag säga. Så att då behöver vi lite... Dessutom är det väldigt trevligt med eld. Och så kan jag också anföra att jag har ganska rejält med ved. Så att... Vi kör igång. Man ska ju inte göra mer svårt för sig än man måste, tänker jag. Ibland kan man ju tipsa och trixa lite. Jobba med veden och tända med en tändsticka. Det är en sport det också, men idag har jag köpt björkved, Primus Powerlighter och riktigt bra brasständer. Så om det inte räcker med att sprinta veden lite grann och sen tutta på så skulle jag bli jätteförvånad. Ja, tog sig rätt bra där. Det som väntat. Jag kan stoppa på min potatis då. Jag görs sällan bakad potatis. Nu måste den ligga i eller kan den ligga på? Aj! Vi bygger väl liksom lite runt då. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? Ja, det är väl någon form av solnedgång nu. Väldigt fint. Tänkte bara innan tappa ljuset och det är dags för matlagning och lite annat. Kör lite, en kort liten teoretisk orientering. Nej, men nämna det. När jag gör saker så gillar jag att läsa på lite sådär. Och då hittade jag ganska snart när jag började söka på grottor. Hittade jag Turistföreningens grottor i Sverige av Lars-Erik Åström. Den levererar från förordet. När det är Lars-Erik själv som skriver att han tycker att Svenska Turistföreningen har behandlat vårt land lite ytligt. Det är roligt.
Det här är ingen jättelång bok. Den finns inte, tror jag, i tryck. Men den var inte jättesvår att få tag på antikvariat. Allt ifrån en första orientering kring varför, om myter, vad som lockar med grottor. Med tomtar och troll och rövare som har bott i grottor. Och kopplat till olika historiska personer. Och hur det blir sägner om dem i bygder. Där de pratas om grottor som sen visar sig kanske vara lite mindre och sådär. Men också här finns det lite vetenskapligt om man vill läsa om olika typer av grottor. Jag har lärt mig i alla fall att det finns 2 grundläggande typer. Urbergsgrottor och karstgrottor. Urbergsgrottor bildas i hårt urberg som graniter och gnejs. Dessa grottor skapas ofta genom sprickbildning och erosion där is, vatten och frostverkan långsamt vidgar naturliga sprickor. Karstgrotta bildas i kalksten eller andra lättlösliga bergarter genom kemisk vittring. Surt vatten löser upp kalksten över tid, vilket skapar stora hålrum och ibland omfattande grottsystem med stalaktiter och stalagmiter. Uppenbarligen behöver jag läsa på lite mer om grottorna, men vill ni själva göra det så kan jag varmt rekommendera Lars Eriks bok här. Jag ska nog läsa om den själv också. Jag hade har väl någon med jättefin solnedgång här. Även fast det här är lite på fel sida i någon mening så blev det väldigt fina färger på vattnet. Nu börjar jag känna mig lite hungrig här. Och jag har väl i någon mening planerat flera måltider, kände jag så här efterhand. Jag fick för mig att jag skulle baka potatis. Och så gjorde jag har en förberett för en röra till det med sidfläsk och äpple, gräslök, crème fraîche. Och den ligger ju och tillagas här. Men jag tog också med mig en rejäl biff faktiskt. Så att jag tänkte att jag fixar till en eld så att då steker jag på biffen. Den kan jag lite äta före, tänker jag. Så jag inte sitter här och hungrar bort. Och så får jag göra den här bakpotatisen. Det kanske kan bli lite mer viktning så framåt kvällskvisten. Ja, vi steker smör. Smör är gott. Och steker. Oj. Den här funkar. Lite salt. Så kör vi på andra sidan också. Ja. Ja, mycket talar för att det här blir väldigt bra. Flammerat som man säger. Jag tror att jag tar av den nu. Lägger den på min lilla skärvare. Och så spår vi den till. Vi ska laga röra. Så äter vi en biff till att börja med. Så ser den ut. Lite trevlig. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I say? Ja, nu steker jag på lite sidfläsk och äpple här då. Det var lite crème fraîche och lite gräslök till det. Och sen den bakade potatisen. Det är nog ganska gott också. Second dinner. Frågan är om det inte börjar bli dags för en IPA också. Ja, bara för transparensens skull så det blir inte någon bakad potatis. Eller väldigt lite i sådana fall. Jag tror att jag lät den ligga lite för länge. Det längst in gick ju att äta. Men den var lite för väl tillagad.
Men stekt äpple tillsammans med sidfläsk och lite gräslök. Det är gott också. Riktigt gott. Ja. Och lite potatis ska man få också. Aj. Jag kommer inte svälta. Man får inte ha så många projekt igång samtidigt. Kvällen rullar på här. Hon... 9:30. Jag har fått på mig min superjacka. Och jag brassar på med ved. Jag har ju riktigt gott om ved. Det är nog så att jag får lämna lite ved här. Men det är kanske någon annan som har nytta av, tänker jag då. Det är väl en sån sak man kan lämna, tänker jag. På platser där man får elda i alla fall. Men en kväll är ju inte riktigt komplett. Och sån här kortvandring i alla fall, ska jag säga. Inte att jag släpper mer upp Sarek eller så. Men utan att jag kört ett dryckestest också. Och föga förvånad har jag en ny IPA med mig som jag inte har druckit. Den heter Amazing Haze. Amazing Haze. Ja, Amazing Haze. Lite wordplay sådär. Och det kommer väl kanske inte som någon förvåning att den är från Göteborg. Sen är det så att jag gillar ju ordvitsar. Så att jag har absolut inget emot det. Eller Göteborg. Om jag gillar deras IPA eller inte, det är... Ja, men trevlig. Frisk. Lite grapefrukt. Lite... Nej, jag ska inte ge mig på att försöka smakbestämma IPOR. Ja. Sen ska det bli spännande att krypa in i grottan också. Lägga sig på så där. Det kommer bli fint, tror jag. God morgon, god morgon. Den lilla grottan vid havet. Ja, man har sovit gott. Det har varit ganska kallt i natt, min känsla. Men det har gått bra i sovsäcken. Vaknar någon gång sådär. Men, ja, det är lite blåsigt den här grottan. Det är ett bra drag sådär. Så det har... Men det har ju varit bra väder och sådär. Hade det regnat och varit vind från havet, då hade jag inte fått flytta in lite. Men annars så hade man varit skyddad från väder också. Kanske inte väder och vind just. Som sagt, den har öppningar på andra sidan här. Så. Men, andra sidan, fint drag.
och fantastisk utsikt. Nu hög tid för lite kaffe. Först behöver jag stärka upp klädseln lite. Sen lite kaffe och en bit frukost kanske. Och sen packa ihop. Sweet potato pie, a flimsy paper plate. Baby, I don't think it gets much better. There isn't much to keep. Det är riktigt gott med lite morgonkaffe nu. Värme fint också. Fullöställen har druckit kaffe på i den här häftiga grottan med den fantastiska utsikten ut över havet. Öppna havet. Det är ju fri sikt mot horisonten här. Och det är sol där borta. Så man kanske borde sätta sig i solen. Men charmigt i grottan också. Ja, sådär. Då är jag på väg tillbaka till bilen igen. Jag har testat på att övernatta i en grotta också. Det var häftigt, gav lite mer smak. Jag ramlade på en hel del andra grottor med potential när jag gjorde research för det här. Så att, vem vet, kanske blir det fler turer. Men nu har jag en kort vandring kvar tillbaka till bilen. Och sen så rullar jag mot civilisationen och vardagen igen. Den här härliga lilla turen. Kul att ni ville hänga med. Ha det bra så ses vi. Hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light.